Idag jobbar jag hårt för idag så spelar jag in ytterligare en adventskalender-video och det är inget mindre än Technic Cosmetic Advent Calendar. Technic är ett märke som finns på Dollarstore, Ullared, massor utav sidor på internet etc. Men den här adventskalendern har jag köpt på Ullared och om ni vill se vad mer jag köpte på Ullared så finns det här i förra veckan nu, eller i veckan som har varit, en stor Ullareds haul. Men nu ska vi alltså öppna Technics adventskalender 2021. Och jag har öppnat i inspelande stund typ 95 stycken adventskalendrar. Vi har sagt att 100 är målet. Det kommer nog bli kanske 110. Men sen är vi färdiga för i år. Och idag ska vi alltså dyka in i den här Technic Cosmetic Advent Calendar. Och som vanligt för de här typ lite billigare och så, så har jag oftast inte testat produkterna. Utan jag, de finns ju bara i kalendrarna liksom oftast. Men de brukar också se väldigt lika ut år efter år. Så låt oss hoppa in i Technics adventskalender 2021 i lucka nummer 1. Oh my god! Så är det en liten ögonskugga. Kolla! Måste bara se vart fällärpen är. Kolla vilket skimmer! My god, I am keeping that. Kolla den! De har nästan som en liten duochrome eller väldigt mycket skimmer i sig. My god, okej, vi börjar strongt. Kom igen Technic, show us what you got. Om den här finns att köpa någonstans på nätet så kommer jag länka den här redan för givetvis. Men annars är det som sagt Dollarstore, Ullared etc. som det gäller. I lucka nummer 2 så kommer samma skit som alltid kommer. Och det är liksom, det är lite samma sak i alla de här billiga kalendrarna. Jag tror att de är beställda från samma ställe liksom. Det här är en liten nagelfil tänkte jag säga, det är det fan inte. Det är en liten pennvässare. Herregud, jag har öppnat en hel hög av de här billiga kalendrarna nu idag. Så att allt smälter ihop till ett och samma ord. Det var alltså lucka nummer 2, jag ser inte 3. 8, 9, 10, 11, 12, 3, 3. En spegel, oh my god. Om ni har sett fler av de här billiga som jag har öppnat på kanalen tidigare, så vet ni att de här kalendrarna måste typ göras på samma ställe. Alltså det är inte möjligt att de inte är det liksom. För att alla de här små paletterna och allting ser exakt likadana ut. Och texten på baksidan ser exakt likadana ut. Och det är samma pennvässare och ja, jag har inte så mycket att säga. Och jag börjar bli för trött för den här bullshiten nu alltså. Men klart ni ska få se innehållet hörni. Lucka nummer 4, där har vi en grön color corrector. Eller jo, en color corrector ja. Det är alltså en concealer kan man säga, som är färgad grön. Gud, jag har sår här i min hårbotten som jag inte kan låta bli att pilla på. Inte ens när jag filmar tydligen. Men det här är alltså en concealer som är färgad grön för att slå ut rodnad i ansiktet. Som du har mycket rodnad på typ kinderna eller som mig typ så här runt näsan och så. Gud vad det börjar klia här nu, det var fataliskt att min fan precis när jag började spela in. Så kan man helt enkelt slå bort rodnaden lite grann innan man lägger foundation eller concealer. Så den här är, det är en kul grej. Det var 4 ja, 5 har vi här. Men gud vad den här var svår. Oh my god, mer ögonskugga, kolla vad fin. Shit. Det är typ den perfekta så här, lite neutralare, varma kodden liksom. Kolla skimret, my god. Jättefina färger, shit. Okej, okay. I'm excited, very actually. I lucka nummer 6 så är det en mascara tror jag. Det här är Technics mascara. Det är en sån här grej som jag tycker borde vara i typ alla skönhetsrelaterade sminkkalendrar. Ett läppglans, en mascara, en ögonskugga. Men du fattar, kul, mascara, I like it. 7 har vi här uppe. En liten plupp nagelfil. Det här är liksom, how am I even supposed to with this? I don't know. I do not know. För den yngre publiken så kommer ju det här vara lite mer spännande skulle jag säga. Oh, säger jag och dör. Oh my god, kolla nagellacket. Oh my god, I am keeping you. Det är typ en blå med guld skimmer i sig. Jag dör. Alltså jag dör, vad fin. My god. Shit. Okej, okej, okej. 9. Oh my. Okej, jag satt i halsen typ. Vad i helvete, kolla. Okej, jag ska bara hålla alla de här 3 hittills. Det här är de av alla de här billiga adventskalendrarna med smink i, så är den här överdrivet fin.
ast. Alltså shit, kolla vilka färger. Oh! Oh! Saved that. Kolla bara. Nu gick min tofs här sönder. I, som håller upp den här. Jag hörde hur den smällde. Åh, gud! Jag älskar grön ögonskugga som ni ser. Okej, jag ska 100% miljoner procent behålla alla de där, hörni. I lucka nummer 10 här längst bort på hörnet så är det en läpppenna. Nu kommer snart mitt hår att ramla ner här. It's fine. Det här är en läpppenna i ingen färg. Någon lite brun, beige, nude på mig. Min hudton är nude liksom. 11 har jag här längst ner nu läggen här nere. Jag orkar inte ens längre. Lipstick. Where is my lip gloss? Ja, oj, oj, vilken hemsk färg. Det här är en sån här färg som är jättefin, orange och bara wow. Och sen så fort den kommer på så är det en jättevit bas. Så den ser galen ut på till och med mig som är så himla blek. I will not be keeping that. 12. En kajal ser det ut som. Vi ska se här om jag kommer in i den luckan. I nästa så är det en svart eyelinerpenna, så en svart kajalpenna i svart. Och åh, gud vad de här eksemen kliar bak i mitt huvud. Det går så där bra nu. Jag snörvlar och jag petar mig i näsan och kliar mig i håret, men vi ska komma igenom det här. Svart kajalpenna alltså. Det är det ju också i de flesta kalendrarna, måste jag medge. 13. Oh, så fint naglack också. Tänker de här ihop, alltså förstår du, på två olika naglar. Eller liksom att man blandar dem. My god, så jädrans fina ihop. Älskar. Älskade färgerna. Det var lite unika färger, så det är liksom inte sånt som har kommit 1000 gånger i 1000 olika liksom så. Åh nej. I 14 så kom det såna här stenciler till brynen, ni vet, som man bara kan hålla emot och sen, ja inte så kanske, vad blir det? Ja men du fattar. Och trycka i skugga i. Kan du i alla fall ha kommit ett litet case? Vad ska jag lägga dem här liksom? No thank you! I don't want it. 15. Jag säger inte att det inte finns en användning för dem, men jag vill inte ha dem. Åh! En liten beauty blender! I love that! Den här känns ganska mjuk faktiskt. Den här måste jag nog spara och testa, tror jag. Väldigt, väldigt mjuk och fluffig. Se fram emot att blöta den och testa den. Hur den ser ut på. Det var 15. 16 har vi en liten bit ner. We have more lipstick. Åh, den här färgen var fin däremot. Det här är ju typ som en kall mauve. Mauve, whatever på mig. Alltså en kallare gammelrosa. Jättefin och i full storlek. Älskar det. Ska vi inte få några lipgloss? Jag älskar lipgloss. Jo då. Nej, flytande highlighter ska vi få. Vi har fått en flytande highlighter och den ser skitfin ut. Alltså verkligen skitfin ut. Ser ut som en lite mörkare champagne. Ser verkligen superfin ut. Kul! Det här är nog en av de bättre så här riktigt billiga kalendrar, tror jag. För den här kostade nog kanske 130 spänn kanske eller något sånt. Vi har en till lip liner som kommer matcha det där läppstiftet jag pratade om tidigare. Väldigt bra. 19. Oh more. Åh, vilka fina färger de har valt på nagellacken. My god, det här är lila med typ lite blått iridescent i, som jag hoppas att ni ser lite grann. Skitfina färger, alltså jag tänker behålla alla tre de här. Det här är skitfina färger, skulle kunna ha varje dag typ. Super nice. Var det 19 eller? Jag tror det, då är det dags för 20. Marinho. Och nej. En sån här melantona. Jag hatar såna här, jag blir ledsen. Jag vill inte prata om det mer. 21 och 22 har vi här uppe. 21 först, det är en liten borste. Åh, du vet, jag orkar inte ens längre. Jag orkar inte försvara det här. Jag förstår att för en yngre generation så är det här ganska kul, för man kanske inte har några penslar och så. Men för mig, I don't understand. Samtidigt som jag blev typ mer glad i för sig över en borste än det här. Men ändå. Fair enough. 22. Oh, det här är eyebrow powders. Och kolla, de här skulle vara jättefina som ögonskugga också. Det är en skimrig som du kan ha under brynbenet och sen två stycken olika brynskuggor. Det här formatet älskar jag dock. Förstår ni hur smidigt det här är, eller hur bra den här blir i
sminkväskan. Och de här går garanterat att använda som ögonskugga. Jag är helt övertygad om att de använder samma formula på ögonskugga och på brynprodukter liksom. Så att du kan ha dem även och blanda ihop de här liksom. Sjukt, sjukt smidig. Älskar det. Det var jättekul. 23 har vi här borta, det är den näst sista. Det är kristaller. Vi fick inget lipgloss. No lipgloss. Det är såna här små strassstenar som man kan fästa med franslim. I don't know. Och sen i sista så är det då lucka nummer 24. Låt oss ta reda på vad som är i den. Åh, vi har en fullstorlek bronzer. Det var ju roligt faktiskt. I sista luckan så är det en bronzer bara. Det ser ut som att han var ganska rödtonad och ganska mörk skimmerbronzer. Den skulle nog funka på någon som är lite mörkare än mig. För jag är ju väldigt, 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 väldigt blek. Vit som snö. Men alltså, den här är lätt bäst. Jag hade önskat ett lipgloss. Om de hade bytt ut nagelfilen mot ett lipgloss så hade jag blivit glad. Men det här är lätt den bästa så här billiga kalendern, speciellt när det kommer till smink. Och det gör mig väldigt, väldigt glad. Om jag ska vara ärlig, så I'm excited. Vilken av de här, eller produkterna tyckte du var roligast? Jag tycker att de här ögonskuggorna är så fina färger valda. Det brukar vara så himla samma och så himla tråkiga. Naglacken ska jag absolut behålla för mig själv. Alltså den här lilla beautyblenden, jättegulligt. Jag gillade den här kalendern jättemycket. Lite utfyllnadsluckor men inget katastrof. Och speciellt inte för under 150 spänn. That is really good. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Glöm inte bort att jättegärna lämna kommentarer på samtliga mina adventskalendervideor. Så att jag får tillbaka lite av er kärlek på dem. Ha det så jättebra nu och sen syns vi igen i min nästa video. Hello!